Så det här är, ja, det är i princip ett Excel-blad, men vi använder de här Google-verktygen för när vi jobbar i det här projektet. Så den här gruppen som består av 12 personer sitter i olika delar av landet och har lite olika, har därmed olika erfarenheter av hur olika typer av källhandlingar kan se ut. Och vårt fokus nu under den här terminen har varit att är mantalslängder. Och där vi pratar om registrera mantalslängder. Och de, i början utav terminen här så var det nog, vi fick lägga ner viss tid ändå på att försöka förstå vad betyder det, vilken innebörd är det att registrera mantalslängder. Och det, för att det visade sig att det där var inte riktigt helt klart, och vi använde ordet i olika betydelser. För många är det här med mantalslängder det viktigaste, att det fungerar som en ersättningskälla för förlorat kyrkboksmaterial, framförallt då husförhörslängder. Och när man går in i mantalslängderna så blir det därför med målsättningen att komma fram till någon slags rekonstruktion av då kyrkböcker eller husförhörslängder. Och det så har det använts, och det finns till exempel ett väldigt fint specialnummer av Släkthistoriskt forum på 80-talet som är skriven av Håkan Skogsjö, där då Håkan då marknadsför den modellen, och det finns ett antal olika sådana här rekonstruktioner som är publicerade i olika delar av landet som också gör i princip samma sak. Men vi har kommit överens om att vi har tagit ett steg tillbaka här. Syftet här är inte att rekonstruera kyrkböcker, utan syftet är just bokstavligen att registrera det som står i mantalslängden. De uppgifterna. Sedan när jag har gjort det, då kan jag använda det materialet tillsammans med annat material för att då dra slutsatser om då släktskap och familjebildning och sådana här saker. Så vi tänker oss att vi startar här nu med mantalslängder, men vi har också siktet lite bortanför mantalslängderna i så mått då att vi tänker oss att man ska kunna använda en väldigt likartad mall för registrering av andra källor. Och då pratar vi om jordeböcker, vi pratar om roterings- och utskrivningslängder. Vi pratar om landskapshandlingarnas olika typer av längder som finns där, årliga räntan, kyrkotionden och annat. Vi pratar faktiskt också om domböcker, att man skulle kunna registrera förekomsten av en person i en notis. Vi pratar också faktiskt om, alltså vårt fokus här har då varit tidpunkter när det saknas kyrkboksmaterial. Men vi har också kommit in och pratat om, ja, men skulle man kunna använda den här registreringsmallen även för att registrera kyrkboksmaterial. Och då kanske då kyrkräkenskaperna har kanske den viktigaste, men även de andra. Så fokus här är då registrering. Och då står vi inför en massa olika problem i detta då, att det ser väldigt olika ut i mantalslängderna rent redovisningsmässigt vid olika tidpunkter och på olika platser i landet. Och sen står vi inför ett annat problem också, och det är då att liksom, hur landsbygdens folk organiserade sitt liv och sitt boende är väldigt varierat. Där det i vissa landsändar kanske då handlar om ensamgårdar och byar med kanske bara ett par, tre gårdar i, om de är som störst. I andra delar så kan det röra sig då om jättestora byar med 20-30 gårdar i.
Och där då detta påverkar redovisningen av materialet. Detta handlar kanske framförallt om Dalarna och Hälsingland. Och då är det då vår ambition är att försöka få en mall där man kan gå in och registrera de relevanta sakerna, egentligen oberoende av var man befinner sig, var man befinner sig geografiskt eller i tiden. Och det betyder att vi håller på att diskutera då vad det är som ska registreras. Jag ska inte gå in på detaljerna där, men ni ser det här exempel på kolumner, vad det är för någonting som ska registreras. Och nu pratar jag om antalslängder här. Och när man tittar på den här så ser man ju direkt här då att det finns några kolumner som inte syns här längst bort då, men de innehåller inte det jag tänker säga någonting om nu. Det står ingenstans här, jaha, hur stort är antalet? Hur många personer finns det av olika typer? Och det är då den bärande idén är här helt enkelt, att varje person som finns upptagen i mantalet, i mantalslängden, har en egen rad här. Och den personen står i en relation då till en huvudperson i gården, i hushållet. Och det är den här då indexpersonen. Och relationen då framgår av en kolumn. Det kan vara hustru, det kan vara son eller måg eller dotter. Eller det kan vara att det är en fråga om yrkesrelation, dräng, piga eller någonting sånt här. Och det här gör då att det blir lite annorlunda än att så att säga... Det här systemet att registrera folk, det underlättar då databehandling och samkörning med andras registreringar och om man ska sätta samman det här i större databaser. Och det ligger också liksom i bortåt horisonten här nu då, men det ligger inom blickhållen då att kunna göra det. Att det skulle möjliggöra för samarbete med folk inom ett geografiskt område att sätta samman större databaser. Beroende på var man befinner sig och när så kommer några sådana här kolumner att vara obehövliga. Och då tar jag och helt enkelt och döljer dem. Så till exempel, jag håller inte på i Dalarna. Då kan jag istället då välja att dölja den här kolumnen med gårdsnamn. Därför gårdsnamn förekommer inte i de områden där jag håller på. Och så kan jag plocka bort andra saker också. Till exempel hemmansnummer. Håller man på 1600-talet så förekommer inte det. Då kan man dölja den och så vidare. Ibland så räcker det kanske bara med att ha gård. Man behöver inte ange by. Då kan jag dölja by och så vidare och så vidare. Och därmed så kan jag då skräddarsy en mall då för mig där jag använder relevanta kolumner för registreringen. Olle, vill du komplettera där någonting? Ja, jag kan berätta att jag har ju själv hållit på med detta på mina egna modeller sedan ungefär mitten av 90-talet och jobbat med alla typer av handlingar. Till att börja med så gjorde jag så att jag registrerade varje källa i varsitt dokument för att kunna hålla reda på att jag inte hade gjort fel. Men sen lade jag ihop dem och det blev sockendatabaser. Och det jag vill säga som Mikael än så länge inte har nämnt, det är att när man, om ni tänker er att man har registrerat kanske 50 år eller 70 år eller någonting i en socken, så är det, alltså det är rent magiskt vad som händer när man väljer och börjar söka i det här. Därför att plötsligt så ser man saker, man ser samband som man inte har sett tidigare. Kyrkoräkenskaperna som Mikael nämner, jag har en del sådana exempel på 1600-talet där jag kan trycka och få fram i stort sett
vigselböcker och dödböcker utan att de så att säga finns i verkligheten. Det är bara noteringar i kyrkoräkenskaperna. Och heter då testament, vårtäcke, krona och sådana saker. Så att det är ett väldigt, det här är ett väldigt kraftfullt sätt att jobba för att söka samband i stora material. Tack! Så vi håller på fortfarande att jobba med det här, så det kommer att bli en sån här mall i Excel som kommer att bli resultatet, och sen kommer det att bli en handledning och annan typ av instruktionsmaterial. Jag tänker mig att det kanske kommer att finnas instruktionsfilmer tillsammans med det här paketet där olika personer i projektgruppen berättar om hur de använder det här materialet, använder normen på olika typer av källmaterial i olika typer av tidpunkter. Min bedömning är att vi kommer att vara klara med att kunna presentera det här lite mer i detalj här i början på sommaren. Och det vi ska göra nu, vi ska ha en uppsummering här nu i början på maj, och sen så ska vi be om synpunkter på det här materialet. Dels från Magnus som var med tidigare, du, som jag har skrivit handbok om mantalslängder, för att höra hans kommentarer kring detta. Men jag kommer också ta kontakt med agrarhistorikerna på SLU för att höra dem om de har några ingångar och synpunkter just när det gäller registreringsarbete. Därför att i slutändan så kan man tänka sig så här att agrarhistoriker och andra ekonomhistoriker kan tänkas vara intresserade av den här typen av registrering av den här typen av källmaterial. Och därför kan det vara värdefullt att höra dem också innan vi sjösätter detta. En liten detalj, Mikael, som jag vill nämna bara. Jag vill bara säga till er, ni kanske tror att det här har gått snöre. Vi har flyttat fram och tillbaka, och det är väldigt prövande och ett processinriktat arbete. Och där vi har kommit på att vissa begrepp till exempel inte är speciellt bra, så då har vi ändrat dem. Och det har varit kul på det sättet att det var inte alls klart från början hur det skulle se ut. Så tack. Jag vet att syftet är också att det ska bli en mall som man kanske kan använda själv till sitt eget material eller så. Ja, det är det primära syftet. Vad bra. Fantastiskt, alltså, bra. Så, vad vi kommer att göra liksom, och vad vi har sagt från början, det är att det här blev ju liksom en spontan grupp av personer som samlades kring ett gemensamt intresse. Sen kom vi överens om att vi kör det här inom ramen för GF:s hatt. Och sedan då har liksom styrelsen köpt detta. Och så har vi sagt så här att den mall och det materialet som vi tar fram här, det ska bli tillgängligt för alla. Alltså inte bara GFs medlemmar, utan det kommer att vara tillgängligt allmänt på hemsidan. Så att det ska finnas tillgängligt att ladda ner både instruktioner och mallen och såna här saker. Det låter ju fantastiskt bra. Man behöver det, för det är det svåra steget ni jobbar med nu för den enskilde forskaren. Jag är jätteglad över att det är så pass många duktiga personer som är med. Så vi har Mikael Stenelov och sen Stina Lov, och så har vi PO i Norge, Thomas Sverker, Torbjörn Näs som vi får betraktas som initiativtagaren till detta, Stefan Järnberg, Olle, jag, Hans Hanner, Johan i styrelsen och Staffan Bettner också. Så det är liksom både erfarna släktforskare och det är erfarenhet från olika typer av från olika delar av landet, olika tidsperioder och så. Och sen är vi några liksom som är statistiknördar eller liksom har lite grann den bakgrunden också. Och det tror jag, det färgar i och för sig det här lite grann, men jag tror att det bara är nyttigt.